Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Eller ska jag säga mukbang kanske? För det är ju faktiskt det är. Ädelost med päronsmak. Limited Edition. Från Kavli. Ja, det här blir spännande. Jag har aldrig provat den här någon gång. Och det var faktiskt utgående sortiment. Ja. Ordinarie pris 34,90. Men nu var det 20% i rabatt, så nu kostar den 27,92. Det står på den här lilla lappen där. Ja, det blir ju spännande det här. Päronsmak på en ädelost. Det låter ju roligt tycker jag i alla fall. Nu ska vi se här vad det här smakar för någonting egentligen. Ja, det är väl sådär då, ska vi se. Och ett digestive. De tycker jag är goda. Gott. Tummen upp, säger jag. Alltså, det smakar ädelost, men det är ändå ganska stark päronsmak. Nästan man skulle kunna tänka sig att man, ja, man har en päronsider liksom. Så stark päronsmak är det. Men en god blandning ändå alltså. Gillar ni ädelost och ni gillar päronsmak, då kommer ni garanterat att gilla den här. Av 10 möjliga poäng så ger jag faktiskt den här 10 poäng. Den var riktigt, riktigt god. Jag skulle varmt rekommendera den här. Ja, en liten snabb mukbang. Kul att ni tittar. Har du en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka. Hej då!